I Kiruna är det en het debatt om det är rätt att höja lokaltrafikens årsavgift från 100 kronor till 600 kronor. Alla ska kunna åka kollektivtrafik. Äldre personer ska kunna ta sig in från byarna till Kiruna för att hälsa på släkt och vänner, handla, göra ärenden. Utan att det ska vara en kostnadsfråga att man avstår en resa för att man har inte råd. Men sammantaget så uppskattar jag idag att den fria busstrafiken kostar mellan 10 och 15 miljoner i Kiruna kommun. Men varför har man tagit de här pengarna då till att subventionera lokaltrafik? Ja, det har man tagit från skattebetalarna. Det är ju Kirunaborna som får betala det här, så är det. Höjningen är inte så stor egentligen, 100 kronor till 600 kronor om man jämför med andra kommuner. Motsvarande kommun Gällivare har 1400, Boden har 3695. Det är fortfarande, om man nu säger, relativt billigt i Kiruna. Vad har du att säga om det? Ja, och jag tycker att vi ska ha det så. Vi ska ligga i framkant när det gäller just kollektivtrafik och klimatfrågan.